Rubbish. Två personer, jag åker själv. Nej. Var är vi på plats? Jag har stått fyra personer i den här. Konstig larm. Låt eller något? Oh, om man trycker så eller så ringer in en lägenhet tror jag. Jag vet inte, ska vi pröva? Ett tyst larm. Skumt. Hoppas ingen jävla så här väckta bilkom. Och sen ska vi klicka ner den här våningen. Mm-hmm. Eller längst ner kommer den åka. Första höger. Vi vill bara slita upp den här. Men att det här kan vara en schablon som är Jag prövar jag så gärna att filma. Vad? Vad kille jag bara kollar.